var inte här sist, tror jag. Den där var inte här sist. Jag vet inte vad det är, men det ser ut som ett tal på det. En pall. En skrivbord. Glas. Och ett piano. Och ett hål i väggen. Fyra hål. Jag tror det här är mitt piano. Jag är inte helt säker. Jag ska påsitta stolen. Oj. Oj. Jag vet. Varför funkar inte det här antaget? Så vad är det för fel på den? Carburation, det låter ju bra. Nu ska vi se. Den är snygg. Vad var det nu? Bore, stroke, compression, ratio. 81 hästkrafter, det är ganska bra. Är det ens lagligt att ha så många? Men vad står det nu? Här kanske. 80-85 oktan, va? Nu vet jag exakt vad det är för fel. Jag tankar diesel. Men ja, hur ska man åtgärda det då? Nu för att det inte står här. Nu ska jag gå och åtgärda sånt. Det regnar in. Då kan jag spela minigolf. Nej, just det, Oskar. Då ska jag ta reda på hur man byter ramlager. Vad var det jag ska ta reda på? Strunt i det. Hur ska man öppna den här dörren? Jack. Dum sak. Mm.
Aha! Nu vet jag vad jag ska göra. Jag ska byta ramlager. Men ja. Nu ska vi se 65, 39, 34, 30, 26 och 27. Så det ska man göra. Då ska jag bara hämta bilen. Nu ska vi se. Till att börja med måste jag ha bort motorn. Ja. Det här är ju en sexcylindrig motor. Fel bil. Oj. Då är det lilla problemet att motorhuven inte går att öppna. Jag röstar... Vänta, där är en till. Inte för att den går att öppna. Ska vi se, här är rätt bil. Nu ska vi se. Hålla på en lampa. Förgasare bort. Topplock, bort. Nej, förresten. Det behöver inte alls bort. Så. Nu har jag bytt ramlager. Nu ska jag gå ut och kolla om det fortfarande regnar. Går det omkring en svart kyckling på min gård? Vem är då? Jag är gubben på vinden. Okej, kan du smita från min gård nu? Och ta med dig dina skogshönsfåglar. Bär. Nej, smit iväg.
Traktor nem én. A kaninen. Ne. Tadin kaninok szal! Tadin kaninok szal! Lämna den då. En topp! Vem har satt en topp på min gård? Det var inte gubben i blå bilen som hade kylingen. Vad var det där? En till kyckling. En, det är en massa kycklingar på min gård och höns. Vad är det här? Vänta, höns lägger ägg. Ägg kan man äta. Jag måste leta ägg. Vänta, ska jag ta mig ner härifrån. Vad är det för sak? Hoppas att ni inte hittar hit. Saken! Eva. Vänta, det är en hund. En väldigt, vad är det för halsband? Det är ett leopardhalsband på en svart hund. Bra att veta. Nu tänkte jag gå in, det var för mycket konstigt här. Var är dörrhandtaget? Vänta, där är en hund! Nu ska jag leta ägg. Jag hoppas du kan söka, för annars jag fångar dig helt i onödan. Men. Nu ska vi se. London Pocket Map. Jag hoppas att jag bor i London. Jag tycker faktiskt inte att den här är så värst pocketig. Nu ska vi se, var är äggen? Vi får bo där. Nu ska vi se, norr är... ditåt. Nej. Ditåt. Ska vi se, var är äggen? Där! Tror jag. Ja, Big Ben. Jag tror det blir ägg på svenska. Då ska vi se hur långt det är dit. Var bor jag? Där. 1 kilometer. Per fiasko. Då ska den vikas ihop och sen går vi. We are going on the hunt for eggs. Den vägen. Jävlar! Sådär. Då går vi. Hör du det, saken? Kom nu, så går vi. Kom. Hallå! Aha.
får väl stanna här då. Aj! Så! Jag tar med någon bättre istället. Jag ska gå här, Fred. Det vill jag inte flytta på sig. Kom då, hunden. Tocke. Nu glömde jag hatten. Vad ska jag då ta ägget i? Äggen. Hur många jag nu hittar. Så, sök! Sök! Här. Nej, du där ditåt. Kom hunden. Sitter du fast? Inte trassla in sig. Sånt kan faktiskt vara farligt. Kom nu hunden. Kom nu. Hunden, kom. Kom. Äter du gräs? Nå. Så, då ska jag bara mäta det och se om det är ett hönsägg. Jävla kompass. Så ja. Tio centimeter. Nej, det är nog ett dinosaurieägg. Hördu, nu visar du ju på rätt ställe. Vad var du digit av, Jo? Okej, nu. Det här kanske också går att äta. Jag ska kolla. Så. Nej. Är du? Tycker du om ägg? Hallå, här. Nej. Nej. Men det är ganska snyggt. Kom så går vi. Hallå. Så där får man inte göra. Men jag vet exakt var jag ska förvara ägga. Så. Då går vi.
galen. Nu är det för bort mig. Var bor jag? Så. Du får springa för att visa vägen till Sjöad. Så. Okej, ditåt. Han kollar. Tror inte det. Jag bestämmer mig för att bo där. Du är stannad där. Vad är klockan? 12. Jag borde gå och sova i en fast jag är hungrig.